Okej, Chloe. Ja. Spruta idag. Ja. Ja, vi sätter på plåster. Kommer du ihåg vilket ben jag ska sitta på? Den satte vi förra gången. Höger. Då är det vänster som gör det. Och jag ska ge dig sprutan sen ju. Ha? Ja, jag har spruta. Så här ser det ut. Då ska vi se. Hej, kompisar. Akta, backa, backa, backa. Nu ska vi se vad jag sätter den. Sätter den här uppe. Det är samma ting. Ja, det är Chloes medicin. Den är ljusrosa. Ljusrosa, kolla på färgen, Jems. Titta. Ljusrosa. Där. Det är silver och ljusrosa. Sätter vi fast den där? Ja, också. Ja, också. Nej, du får inte det. Det är bedövningsplåster. Och det som jag får nu är att ta illamåendetabletten. Jag tar sprutan idag. Ska du ta sprutan idag? Precis. Och där har jag plåster. Nu är det sprutan som gäller och vi ska gå till bilen. Okej? Okay? Ja. Och sen kommer pappa och Jens också. De ska ju följa med idag. Ja. För både pappa och mamma ska ju lära sig att ta den där sprutan på dig. Ja. Va? Ja. Pappa ska visa mamma gör. Jag tror att det är jag som ska ta sprutan idag. Ja, och så tar pappa jag nästa vill gång. Inte ta sprutan för idag. Nej, jag vet. Men du kände knappt någonting för den gången. Nej, inte jag. Nej, då har jag plåster. Precis. Och sen är det en plåster. Och sen är det bra igen. Ja, jag vet. Sen går det över. Ja. Va? Det kommer gå jättebra idag också, Chloe. För du är ju jätteduktig, eller hur? Ja, men James är inte jätteduktig. James, varför inte det? Ja, för han är dålig i magen då. Är han dålig i magen? Låt han trycka på den gröna. Så. Nu kommer vi ner på en treplan. Nu går vi. Då går vi ut då. Ja. Tryck på den här knappen så dörren öppnar sig. Dörren öppnar. Där ja. Jens kommer. Titta. Åh vad ljus det var ute du. Ja. Nu går vi. Let's go. Let's go. Let's go. Kommer ute. Ja. Kommer ute. En fjäril bara. Var går man in till sjukhuset då? Vet du vägen in, Chloe? Vad är dörren? Vad är dörren till sjukhuset? Svängdörrarna, du vet. Kom igen. Kommer du ihåg? Kommer du ihåg den så länge? Okej. Som en vespa, fast som en motvikt eller en motvikt. Vad är det? Nu ska vi skriva in Chloes personnummer. Ja. Nu ska vi ta hissen. Hissen. Vi ska till högst upp, dagvård, dagsjukvårdsavdelning. Upp James, andra knappen. Våning 7. Ja, den sitter mycket jäda. Ja, det gör ingenting. Nu kommer hissen, hör ni? Lyssna med öronen. Pling. Och så kommer den. Wow! Vad ska jag klicka? Stopp. Huvan. Ja, huvan. Nej, det där var inte sjuan, Jens. Det var femman. Vad är plåster? Ja, vi tar det vi ska ha med. Den har vi fått. Vi har fått den. Nej, vi har fått den. När vi var här med Johan. Hela väskan, det visste jag. Ja, nej, så får man den. De som har reumatism. Sitter på plasken. Det var en sån här liten värmekudd i sådär. Nej. Han ville inte titta. Han tyckte det var lite. Han är och leker. Men då sa ju du, jag är en stor tjej. Jag tar en spruta. Jättebra. Vilken snygg väsk. Det visste jag inte nu. Vad man fick en sån. Får vi ta bort den? Ja. Den har suttit där ju. Mm. Den gjorde ju inte ont sist. Visst, jag kommer. Kolla. Ja. Se var man ska sitta. Kan du bara slänga den där? Det kan du göra. Så, inga händer i vägen. Ska jag handla på sidan där? Så, tättar vi lite. Men höll
höll så lite. Ja, så att man tar upp ett ljud riktigt. Ja, okej. Men uppåt. Den är rätt trygg. Den är det, så det inte skruvet, den bara upp. Så ja. Så. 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 Vilken tjej du är! Gick det bra? Ha? Jag tror mig mest rädd att det låter. Ja. Och vi hade någon tjej som skulle ge sig själv. Hon, alltså, när det där ljudet var kanske så paff så att man drar undan smutan av misstag. Liksom. Men det gjorde ju perfekt lätt. Det är en liten kvinna som frågar från mig. Här är vi! Hej! Vet du, hon tog precis sprutan. Kolla där. Hej! Nu är vi tillbaka igen. Hemma. Vi har ju vilat lite och ätit lite och åt iväg. Och så var vi och tog sprutan. Ja. Och vi ska äta glass. Jaha, ska vi göra det sen? Ja. Idag var det ju mamma som tog sprutan på dig. Och du satt ju pappas knä. Ja. Tycker du att det gjorde ont? Nej. Lite bara? Ja. Ja, det stack till lite. Sen var det bra. Och sen kom det lite blod. Ja, lite blod. Ska du visa var sitter plåstret? Där, titta vad fint plåster. Mm. Ja, det gick jättebra idag. Elefanten. Ja, låt den sitta där. Och sen fick du ju en sån tatuering, en tig. Nej, en leopard är det va? Det gick jättebra idag. Ja. Och jag gillar tatuering. Ja, och så fick du lite leksaker. Och det fick ju Lillebo också. Vad med leksaker? Ja, vet inte, vi får leta upp den sen. Så nu nästa vecka. Nu ska vi ha lite helg och vara lite lediga. Och sen så nästa vecka så är det ju spruta igen. Men innan vi ska ta sprutan. Ja, vad fint. Ett armband. Så innan vi ska åka och ta sprutan nästa gång så ska vi åka och ta blodprov. Då tar man ett stick i armen så tar de lite blod från dig och ser hur det är där. Och sen ska du ta en annan spruta också som vi har tagit för ett tag sedan. Men den armen jag har. Okej, då tar vi på den armen då. Och sen ska vi ta vaccinationssprutan en gång till. Som är mot... Och den gör inte gitta, Jan. Nej, lite. Sticker till lite. Och vad var den mot, Jula? Vaccinationen där? Vattenkoppe var det. Så var det, ja. Jag gillar vattenkoppe. Gillar du vattenkoppe? Vet du vad det är? Vet du vad det är för något? Då får man pricka på hela kroppen. Det kliar och man får feber och sådär. Mm, så man mår inte så jättebra då. Så vi får se. Nu är det för att du ska inte få vattenkoppen nu när du har medicinen. Okej? Okay. Så vi får se. Vi får se. Jag tar den lördag. Ja, okej. Okay. På lördag ska hon ta den då. Ja, men då ses vi nästa vecka igen när vi ska åka igen. Ja, vi ska åka bara sen. Och sen ska jag mamma. Hej då!